Så. Tjena Robert. Hallå. Du, nu sa jag ditt namn, men kan inte du presentera dig? Vad heter du? Robert Karlsson. Så nu... Ja? Vad var det vi fick se där? Det är någonting man snurrar runt på golvet, eller kan man säga. Hiphop heter det. Hiphop. Vad tycker du mest om i hela världen? Jag gillar att kolla på Benter på min platta och chilla och ta lugnt. Och ibland brukar jag kolla på Jukalender. Vad är det för låt som du har valt? Fari kokosnöt. Fari kan du få upp med kokosnöt. Lite hammare och spik. Men du, vad åt du till frukost idag? Jag brukar äta macka till frukost och yoghurt och kuddar. Du har inte inga kokosnötter? Nej. Nej. Jag äter bara yoghurt och kuddar då. Ja. Till frukost. Du, hur kom det sig att du valde den här låten, kokosnöten? För den är bra. Och den är för rolig. Ja. Den är för rolig att sjunga då. Publiken, vem ska de rösta på? Kanske mig. Kanske dig? Kanske mig. Ja. För kokosnötten är bra då, kan man säga. Har du några favoritnötter som du brukar äta vid jul? Jag brukar äta salta jordnötter, kan man säga. Salta jordnötter? Ja, det brukar gå gott. I år så är det ju lite speciellt för Funkisfestivalen. Den kommer ju visas digitalt på YouTube. Då kommer ju publiken sitta hemma och titta på Funkisfestivalen i soffan till exempel. Och då kanske de kommer festivalmysa lite. Ja, just. Vad tycker du att de ska äta för snacks då? När de ska festivalmysa? Jag brukar mysa med någonting med godis och sådana grejer. Har du något favoritgodis där då, som du kan rekommendera? Kladdkaka rulltårta. Kladdkaka rulltårta? Jajamän. Det är min grej det.